svårt så här tätt inpå, men om du gör ett försök att summera matchen, vad säger du då? Nej, men jag tycker, jag vet inte vad vi är bra. Vi är väldigt noga, man märker att det är mycket på spel och så här. Och vi släpper inte till, varken vi eller Mörk släpper till så mycket lägen och så vidare. Det är väldigt tillknäppt, så att ja, det gäller att ta vara på de lägena som dyker upp, och det gjorde Mörk bäst då. Ni hade ju matchen i er hand, om man får säga så. Väldigt bra in, bit in i tredje. Sen tog Mullsjö ut målvakten och chansade lite. Vad hände där hos er? Tycker du att det var, gjorde ni någonting fel, eller var det de som gjorde det bra? Ja, Mullsjö gjorde jättebra tycker jag. Samtidigt kan jag tycka att det blir lite passiva. Vi backar hem lite för tidigt kanske. Där vi då, de får något skott som går in direkt där vid. Lite slumpartat. Och de får energi av det liksom. Så att, Hur snackade ni inför sudden här? Var det framåt eller var det bakåt? Vi gick för det direkt, absolut. Så att, man ser ju att ni vågar ju skicka med back upp i uppspel och bli lite straffade av det i slutet. Det pratade vi om i tredje också, David, att vi måste gå för det. Även när det blev 2-3, David, så gick vi för det också. Även om det 3-3 så försökte vi göra ett läge också, David. Så att, vi måste gå för det, och idag räckte det inte, men det kommer räcka på söndag, det är övertygad om. Bra, Johan. Tack för att du ställde upp och lycka till på söndag. Tack, Johan.